sociala och miljömässiga aspekter på verksamheten. So our business objectives talk about supporting people to live independently, have a social life, get jobs. Så när det gäller affärsmålen så talar vi om att stödja människor så att de kommer leva självständigt, ha egna sociala liv, få anställning. The social accounts is a process of collecting evidence to show how well we have supported people to actually get their accommodation, get social lives, get jobs, such like. En social redovisning syftar till att utvärdera hur väl vi har arbetat för att stödja människorna för att få bli mer självständiga, få socialt liv, få sysselsättning och så vidare. We employ an external company to come in and check and audit us. Vi har ett externt företag som vi har anställt för att de ska granska oss. And we have a stakeholder panel who reviews our evidence. Och vi har också en panel med intresseorganisationer som granskar beläggen för hur väl vi har klarat oss. We were the first charity in West Sussex 4 years ago to have externally audited social accounts. 4 years ago. Vi var den första organisationen i West Sussex, välgörenhetsorganisationen i West Sussex, som tog in en sån här extern granskare för 4 år sedan. And 2 years ago, we believe we were the first in the country to have video recorded social accounts. So everything by video, no paper. Och för 2 år sedan var vi den första organisationen i landet som hade videofilmad eller filmad social redovisning. Så det var inga papper utan allting var på film. It's been a lot of work, but we think it has been very worthwhile. Det har varit oerhört mycket arbete, men vi tycker att det har varit värt det. It has changed the culture of the staff who are working with people with learning disabilities. Det har förändrat kulturen bland de anställda som arbetar med människor med inlärningssvårigheter. Because it has demonstrated the impact that an individual has when working with one of our people with learning disabilities. För det har visat vilken påverkan det har en person som arbetar med människor med inlärningssvårigheter. We're looking for evidence to show how we've improved people's lives and capturing that on film. Vi söker belägg för hur vi har förbättrat människors liv och så försöker vi fånga det på film. The next stage is social return on income. On investment. Nästa steg är sociala avkastningen. We want to put some financial figures to the social outcomes. So if we spend £1, €1 on support, how much is that worth to the community in years to come? Vad vi vill försöka göra är att sätta ekonomiska siffror på den här sociala redovisningen. Till exempel om vi investerar £1 i stöd, vad innebär det? Vad har det för ekonomiskt resultat för lokalsamhället i det längre perspektivet? It'll be a very good way of measuring the efficiency and comparing different ways of working and different organizations. Det är ett väldigt bra sätt att mäta effektiviteten och göra det möjligt att jämföra mellan olika organisationer och metoder. It's very difficult at the moment because unlike financial audits, there are no agreed criteria or standards. Det är väldigt svårt just nu för till skillnad från ekonomisk redovisning så finns det inga överenskomna standarder eller kriterier som man kan använda för det här. We're working with others to see if we can agree some criteria so we can compare. Vi jobbar just nu med andra organisationer för att se om vi kan komma överens om några kriterier så vi kan få jämförbara siffror. We use it to also help our marketing, so we produce calendars, we demonstrate the evidence to stakeholders and funders. Och vi använder oss av det här också i marknadsföringen. Vi publicerar en kalender och vi visar belägg för hur det fungerar för de som finansierar oss och för andra intressegrupper. Okay, so to put some of the work of the country centre in context, in 2010 we had a major review of our business and our plans. För att sätta centret i sitt sammanhang och verksamheten där 2010 så hade vi en granskning av vår affärsplan och vår verksamhet där. As with the rest of Europe, rest of the world, the economic situation was poor. Som i resten av Europa och världen så var den ekonomiska situationen ganska dålig. In England there was reducing funding for social care. I England skar man ner finansieringen för socialvård. And it was clear that we needed to be more self-reliant on our own enterprise. Och det var tydligt att vi var tvungna att förlita oss mer och mer på vår egen verksamhet. We undertook a series of feasibility studies and reviews. Vi gjorde ett antal studier och granskningar av de möjliga ekonomiska utvärderingar och granskningar som vi genomförde. And in particular we were seeing
what potential the country centre site had and how we could develop the sustainability through the enterprises. Och i synnerhet tittar vi på vilken potential som fanns i centret här och hur vi kunde utveckla själva hållbarhetsidén här genom olika affärsmodeller. We assessed our different enterprises by using a series of filters. Vi utvärderade ett antal olika verksamheter genom att använda olika filter. We checked the new project against the values of the trust. Will it provide training? Will it support skills for people with learning disabilities? Are they transferable? Are they sustainable skills? Vi utvärderade varje projekt för att se hur väl de speglar de värderingar som fanns hos centret och i stiftelsen, om det erbjöd utbildning, stöd och så vidare, om det fanns en affärsmässig aspekt på det. We also looked at the technical aspects. Do we actually have the skills internally, the management resources, the safety implications, any planning permissions, and does it fit with the Aldingbourne Trust values? Vi tittade också på om det man lär sig här var överförbart och om det hela idén var hållbar. När det gäller de tekniska aspekterna på det hela tittar på den interna kapaciteten som vi hade, om vi hade resurserna för att ta in och driva det här projektet, om det var säkert, om vi hade möjlighet att få byggtillstånd och andra tillstånd och se om det passade in med oss som organisation. And just as important as the commercial aspect, will we be able to sell the services, the products? Will we get funding for it? What's the market? Will it make a margin? What's the return on investment? Och lika viktigt var naturligtvis de affärsmässiga aspekterna. Det finns möjligheter till försäljning, vilka finansieringsmöjligheter som fanns, om det fanns en marknad för produkterna eller tjänsterna, vilka vinstmarginaler och vilken avkastning som vi kan vänta oss ifrån det. The outcome from that was that we needed to attract more visitors to the enterprises at the centre. Och resultatet var att vi kom fram till att vi måste få hit fler besökare till de olika verksamheterna vid centret. The way that we did that was develop the Aldingbourne Country Centre into a visitor attraction. Och vad vi gjorde då var att utveckla det Aldingbourne Country Center till en besöksattraktion. So we opened a farm. Vi öppnade en bondgård eller djurgård. And we had chickens, geese, alpacas, rare pigs, peacocks. Där vi hade kycklingar, gäss, alpacas, påfåglar, kaniner. We've got some mini-golf, children's activities, guinea pigs. Vi hade minigolf, marsvin och olika verksamheter för barn. And we opened up a woodland play area with play equipment and children's activities. Och vi öppnade också upp en del av skogen med en stig och olika lekaktiviteter för barn. This is now attracting visitors with young children. Last year we had just over 10,000 visitors to the centre. Och det här lockar nu besökare, familjer med barn, och förra året så hade vi 10 000 besökare till centret. Yes. We've built up knowledge in the local community by having some events at Christmas and in the summer holidays. Och vi har byggt upp lokal kunskap också i samhället där genom olika arrangemang som vi ordnar under jul och sommarsemestern. And some of those have attracted sort of over 1,000 visitors in the day. Och vissa av de arrangemangen har lockat så många som 1000 besökare på en dag. Which has caused huge headaches with the car parking and the management. Vilket har orsakat oerhörda problem med parkeringen och med ledningen. So this year we've stopped the large events because we think people now know about us, and we're having several smaller events each weekend through the school holidays. Så i år har vi slutat med de här stora arrangemangen, för det tror vi att de flesta känner till oss, och istället så har vi flera små helgarrangemang. We also have day visits from local schools, so a couple of classrooms might come to the centre for the day. Vi har också besök från lokala skolor där ett par klasser till exempel kan komma på besök över dagen. And to do that we're able to leaflet drop the local schools, which they will take home and perhaps come with their families as well. Och det här gör det möjligt för oss att sprida så att säga våra broschyrer till lokala skolor, så att de här skolbarnen sen tar med sig de här broschyrerna till sina familjer, och så sprider vi kunskap på det sättet. It has made a huge change to the country centre. It was a fairly closed day service, and now it is an open visitor attraction. Det har inneburit stora förändringar för centret, som brukar vara en ganska stängd och isolerad daglig aktivitetscentrum, men idag så är det alltså öppet och betydligt mer offentligt.
To start with, we charge to use the activities, the golf, see the animals, play with the guinea pigs. Till att börja med så tar vi betalt för de olika aktiviteterna, själva minigolfbanan, leka med djuren och så vidare. But we found we were getting a lot of people who would come, bring a picnic, use the facilities, but not pay to use any of the activities. Men vi fann att det var väldigt många människor som kom och hade med sig picknickkorgar och parkerade och var där, men som inte använde sig av eller betalade inte för några av aktiviteterna. So we were incurring the cost of the toilets, the management, the organisation, but no money coming in. Så vi fick ta på oss kostnaderna alltså för toaletter, för ledningen och för parkeringen och så vidare, men det var inga pengar som genererades från det. So last year we started charging an entrance fee. Så förra året så började vi ta en entréavgift istället. Yeah. That's very successful. Visitors, tourists to the area think it is very good value. Det är väldigt framgångsrikt. Turister i området tycker att det är oerhört gott värde för pengarna. And we have discounted passes for local residents to use us. Och vi har rabatter för lokalinvånare som kommer och använda sig av tjänsterna. We've done a lot of work with the people that we support who use the centre. Vi har arbetat mycket med de personer som vi stödjer och som använder sig av centret. Because there's now the public wandering around, children, families, and how people would feel about that. För det är alltså allmänheten, föräldrar, barn som vandrar omkring där. Vi undrar hur människor skulle ställa sig till det här. But all of the feedback has been very, very positive. It's just like a more usual activity in the high street. Anywhere you go, there's a mix of people, and it's really, really good. Men all feedback vi har fått från användarna har varit väldigt positiv. Det är precis som en vanlig situation om man skulle vara till exempel i centrala stan eller någonting annat med en blandning av olika människor som vandrar omkring. Så det har varit väldigt bra. We've had to invest in changing some of our practices, making sure workshops are secure because there's children running around and such like. But we've got over that. We've added facilities like toilets, parking. Vi har visst tvingats att investera en hel del för att ändra delar av verksamheten, till exempel bättre säkerhet för de olika verkstäderna på grund av att barn springer omkring. Vi har tvungen att förbättra toalettmöjligheterna och så vidare. We would view it as a great success in terms of integrating people with learning disabilities with the wider community. Men vi ser det som ett väldigt framgångsrikt projekt när det gäller att integrera människor med inlärningssvårigheter med samhället i stort. We want people to come and visit us because it is a good visitor attraction for their children, not because they're doing people with a disability a favour, a charity. Vi vill att människor ska komma och besöka centret för att det är en bra besökmål för barnfamiljer och inte för att de ska känna att de kommer dit för att göra människor med inlärningssvårigheter en tjänst. What next? The economic situation continues. It's still poor. There's still more people with learning disabilities. People are living longer in the general population, but also with disabilities. Ja, vad händer då i framtiden? Det är fortfarande en knepig ekonomisk situation. Det är fler människor som har inlärningssvårigheter och människor i stort lever längre och det gör även människor med inlärningssvårigheter. We now need to do some work to develop the country centre, hopefully for the next 30 years. Nu behöver vi anstränga oss för att utveckla centret, förhoppningsvis för de kommande 30 åren. We've taken some time to recruit some architects over the last few years. Vi har ägnat oss åt att rekrytera arkitekter under de senaste åren. We've been reviewing the whole of the site and its potential. Och vi har granskat hela platsen och tittat på vilken potential som finns. And we have taken a master planning approach in terms of the local authority. Och vi har också kontaktat de lokala myndigheterna för att se vilka möjligheter det finns att, så att säga, göra om hela området. We've spent the last 3 years developing plans, consulting with the people we support and seeking planning permission. Så vi har spenderat de senaste 3 åren med att utveckla de här planerna. Vi har rådgjort med de användare, de människor som vi stöder och sökt byggnadstillstånd och planeringstillstånd. We're hoping to build a new conference room for the 100 people. Vi hoppas bygga en ny konferenslokal för 100 deltagare. A new cafe to service that and the visitors. Ett nytt café som ska
tillhandahålla tjänster till det konferenscentret och till andra besökare. And a new retail shop with offices. Och en ny butik med kontor. We're hoping it will be environmentally sustainable. Vi hoppas kunna göra det miljömässigt hållbart. We're looking at natural ventilation, natural cooling facilities. Vi tittar på system för naturlig ventilation, naturlig kylsystem. And we're looking at sustainable building materials. Och hållbara byggmaterial. The view from the other side, terrace will look out across the farm. Och det här är från andra sidan byggnaden med en glasad terrass där som ser ut över bondgården, djurgården. And we're looking to build new facilities for the people that we support. Och vi hoppas också bygga nya utrymmen för de människor som vi stöder. We do need to be very sensitive to people's privacy, so this will be a private area. Vi måste tänka på människors integritet, så det här kommer att vara en helt privat område. And to do all of that, we're hoping to raise £4 million over the next few years. För att kunna göra det här så hoppas vi kunna samla in 4 miljoner pund, ungefär 44 miljoner svenska kronor över de kommande 3 åren. We have various fundraising activities to raise awareness. Vi har ett antal olika verksamheter som vi ägnar oss åt för att öka medvetenheten om det här. We seek publicity through sponsorship, through cycle rides to Paris. Vi försöker förbättra vår marknadsföring genom att söka sponsorskap för olika aktiviteter, till exempel ett cykeltävling till Paris. And we're seeking government funds and trust awarding funds. Vi söker också medel från både staten och olika fonder. Okay, I think we've done fairly well on the time. Jag tror att vi har klarat det ganska bra inom tid. Thank you. I feel I've rushed through some of that, but I'm very happy to take any questions. Jag känner att jag har stressat igenom delar av det där, men jag tar gärna frågor om ni har några. How did you start? The centre was started by a group of parents 36 years ago. At that time there was only industrial training, factories for people with learning disabilities, and there were no services for people who wanted to be involved in environmental areas. So it started with a green field, growing plants, growing vegetables, and from the very first day there was always a requirement to learn about work, have a commercial element and sell the produce to generate more income. So it started with a group of, Centret öppnades av en grupp föräldrar för 36 år sedan, och vid den tiden så fanns det bara möjligheter att lära sig arbeta inom industrin på fabriker för människor med inlärningssvårigheter, och det fanns ingen som helst tanke på att utbilda sig inom miljöfrågor eller någonting sånt. Så att de öppnade det här centret och arbetade med att odla grönsaker och växter som man fick lära sig om hur man arbetar med och lära sig om de rent affärsmässiga aspekterna som fanns med redan från början, att man skulle producera saker och sälja dem. So a group of parents and started with 4 people and learning about work. And the terminology at that time was social role valorization. Social role valorization? Yes. Valuing social role through work. Yeah. Det var 4 personer, 4 föräldrar som startade här, och det handlar om att man skulle lära sig mer om arbetet, hur man arbetar och terminologin kring det, och de använder en term som alltså heter social work valorization, som är oöversättbar, men som handlar om att man ska lära sig värdera arbetet genom arbetet. So it's about valuing people through the work that they do. Att uppskatta och värdera människor genom det arbetet som de utför. And that concept has followed right the way through and is now more formally social enterprises, separate businesses. Och det konceptet har liksom följt med hela vägen, och det har utvecklats nu till idag, det här sociala entreprenörskapet som vi arbetar med. Hi, sorry Peter. Yeah, Aldingbourne Trust, you have open possibilities for, I didn't know, I didn't listen to how many numbers you can take in there, but if you compare what you're offering people with disabilities compared to what the government offers, I mean, what's the... Here you can cater for maybe 90 or 100 Yes, odd. yes. And if you take that and compare it to what the government opens up as support to the general population.
Om ni jämför ert center, här jobbar ni kanske med 90 personer, med stöd till ungefär 90 personer. Om ni jämför det med vad regeringen skulle kunna, staten skulle kunna bidra med i det här avseendet. In West Sussex, social care, day services for people learning disabilities is about half through the voluntary sector and half through the local authority. När det gäller socialvård, daglig verksamhet och sådana liknande saker i West Sussex så tillhandahålls ungefär 50% av det av så att säga, myndigheter och 50% av välgörenhetsorganisationer. The local authority services are very traditional. Day services, group activities, no commercial activity. Och de lokala myndigheterna är mycket traditionella. Det är daglig verksamhet, gruppverksamhet. Det finns ingen som helst affärsmässig aspekt för verksamheten. Yeah. Several voluntary organisations have some commercial activity. The Aldingbourne Trust has by far the most in West Sussex. Och flera frivilliga organisationer jobbar med den här typen av affärsmässig verksamhet, men det är ingen som har lika mycket som Aldingbourne Trust. Det är de som är absolut störst i det avseendet i West Sussex. And locally in West Sussex, the local authority day services are about to be reviewed and recontracted. Och just nu lokalt i West Sussex så ska de lokala myndigheternas tjänster utvärderas och nya avtal ska delas ut till de organisationer som tillhandahåller tjänster. So it's likely over the next 2 or 3 years they will close and go out to tender, so there's more opportunities for different ways of supporting people like the trust. Så inom de närmaste 2-3 åren så kommer flera av dem att stängas och de här avtalen kommer att tilldelas andra aktörer på marknaden, så kommer det finnas fler möjligheter till flera olika sätt att jobba med det här. There's sometimes some conflict with the local authority. Ibland så upplever vi att det finns viss konflikt med lokala myndigheterna. Because there are some that would think we shouldn't be providing commercial activities and what happens to the surplus, if any. För vissa som anser att vi inte ska ägna oss åt sådana här affärsmässiga verksamheter, de ifrågasätter vad som händer med överskottet om det finns något. But we're very clear that any surplus is invested back into the charity to support the people. Men vi är väldigt tydliga med att allt överskott återinvesteras in i organisationen för att stödja stiftelsen. And we think this has got to be a key way to move forward because there is less government funding and less local authority funding. Och vi tror att det här är oerhört viktigt inför framtiden, för vi ser mindre och mindre av statlig och lokal statlig finansiering. And as the employment picks up and the economy picks up, there will be more jobs, and we're working with the local authority to employ people with learning disabilities in the council. Och allt eftersom sysselsättning och ekonomi förbättras nu så kommer det att skapa fler jobb, och då försöker vi se till att vi får att de lokala myndigheterna och de lokala myndighetstjänsterna anställer fler ifrån oss. Because 2 years ago in West Sussex, the local authority had no one with a learning disability employed. För 2 år sedan så hade West Sussex lokala myndigheter inte en enda person med inlärningssvårigheter som anställd. And now we have about 15. Och nu har de ungefär 15. Sorry, this there. How much revenue do you get from the sales, and how much do you get from the government or other? Yeah, they Hur mycket av intäkter genererar ni från er egen försäljning? Hur mycket får ni från myndigheter och staten? Our trading income at the country centre is now 30% of the revenue. Försäljningen utgör 30% just nu av intäkterna på centret. The rest comes from the government for social care. Resten kommer från staten. We would aim to have about half and half. Vi siktar på alltså ha 50% av varje. Jag tänkte på det här när ni sa att ni investerar 1 pund, men sen att det blev den här samhällsekonomiska nyttan. Tänker jag, det lät så spännande att få höra mer om just hur man kan se vad man får tillbaka av de investerade pengarna ni gör. Och på vilken modell, om man säger. Yeah. Okay, that's social return on investment. Yes, yes. Social avkastning, ja. Yes. There are benefits if we invest in supporting someone to get a job. Det finns ju fördelar om vi stödjer någon att få sysselsättning, få en anställning. There is evidence that their health will improve. Så finns det belägg för att deras hälsa förbättras.
less involvement with the police and criminal justice. Man får så att säga mindre inblandning av polis och rättssystem. Yeah. If they've got a job, they will pay taxes Om de har ett jobb betalar de skatt and spend it in the local community. och spenderar inkomsten lokalt i samhället. If they have their own home, Och om de har eget hem they will be more independent. They will use leisure facilities. då är de mer självständiga. De använder sig av olika fritidsaktiviteter som finns att tillgå. All of these can be valued, Allt det här kan ju värderas. but the problem is that there are many different ways of valuing it, Problemet är att det finns så många olika sätt att värdera det här på. which means we can't compare one organisation or one model with another. Vilket innebär att vi inte kan jämföra en organisation med en annan eller en modell med en annan. I think this is a very important next step, Jag tror det är ett väldigt viktigt steg som vi tar framöver. and we're doing some trials looking at either a project Och i att vi genomför olika tester här nu när vi tittar på antingen på olika projekt, perhaps the stations or the wood recycling or the laundry, kanske stationsverksamheten eller träåtervinningen eller tvätteriet, and looking at all the social care funding and support that we add, och tittar då på all den här finansieringen när det gäller socialvård och den stöd som vi har fått för det här. and then tracking the benefits that people have over the next 2 years in terms of travel, independence, getting jobs. Och sen så spårar vi